Jan Guillou kan inte gå längre. Dödsbeskedet i TV4-sändningen, snart. Jan Guillou gästar Nyhetsmorgon och berättar om sin nya bok, men också att han tvingats till operation och nu inte kan gå. Dessutom pratar han öppet om sina tankar kring döden. Egentligen kunde jag ha dött nu, säger han. Jan Guillou, 80, är en av Sveriges mest välkända författare. Han har totalt skrivit 55 böcker, som till exempel Som ondskan och trilogin om Arn. Privat är han gift med Ann-Marie Skarp, 72. Nu är han aktuell med Anteckningar från Aftonsången, den tredje boken i serien om Carl Hamilton och Erik Ponti. På tisdagsförmiddagen gästar Jan Nyhetsmorgon och pratar om boksläppet, men han berättar också om sina tankar på döden och att han inte längre kan gå. Jan Guillou tvingades till operation, nu kan han inte gå. Programledaren Anders Pilblad, 56, frågar hur mycket Guillou det finns i en av huvudpersonerna i boken, journalisten Erik Ponti. Han påpekar bland annat att Erik Ponti har avslöjat IB-affären, precis som Jan gjorde. Annons. Ja, och lider av spinal stenos, en effekt av att ha suttit på ändan och skrivit i 60 år 8 timmar om dagen. Kompressionen i ryggraden kan då ställa till med spännande saker, i mitt fall först att jag inte kunde sitta och skriva. Det var omöjligt, berättar Jan då. Spinal stenos innebär att det har blivit trångt i ryggraden så att nerver har kommit i kläm, skriver 1177. Man kan få ont i benen och svårt att gå, och i Jans fall ledde det till operation. Efter operationen kan jag sitta och skriva, men inte gå, säger Jan och skrattar till. Och det är klart, om man som författare får välja i förväg så hade det väl blivit som det blev ändå. Kirurgen är mycket nöjd med operationen, han säger att den lyckades och i viss mening gjorde den ju det. Jan Guillou om framtiden, jag ska snart dö. På frågan om varför Jan ständigt återkommer till de här karaktärerna säger han att han för 3 år sedan upptäckte att han skrivit om hela 1900-talet. Han började fundera på vad han skulle göra nu, när allt det viktiga redan var avklarat. Egentligen kunde jag ha dött nu, men det slog mig då att jag får göra vad jag vill. Då började han skriva på den nya spionromanen. I boken tar sig huvudpersonerna an en farlig jakt på högerextremister, vilket leder samtalet i Nyhetsmorgon in på samhällets politiska framtid. Jan ser inte ljus på den, bland annat med tanke på Donald Trump som eventuellt blivande president i USA igen. Det känns som en ganska dyster framtid du målar upp här, påpekar programledaren Soraya Lavasani, 42. Men jag ska snart dö så jag kommer inte se hela katastrofen. Jag kommer inte se vändpunkten heller, som ni kommer, svarar Jan. Han säger att han har en del böcker kvar att skriva, men att det blir svårare och svårare. Anders frågar om han är rädd för att dö. Nej, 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 säger han och skrattar lätt. Det är en tonårsproblematik snarare än att äldre människor skulle vara så rädda för de oundvikliga.